spöken. Åh! Det är långt jag faktiskt tror det. Jo, jag slår rakt. Häng med. Jag tror det är slut på bollar i maskinen. Ser du det? Ja, det är för oss gör det ju ingenting. Det är värre för dem som ska köpa bollar sen. För att... Ja, gör det. Folk tänker det. Det är jag 5-5. Jag har gått uppåt i det. Bara lite. Och förra söndagen. Jag tror bara var jag i bollen. Nej. Har du inte slut? Jo, det är några som var lag. Det är inga mellan, eller? Thank you.
svinga med en hand. Hampus. En hand. Flop shot. Alltså den var inte så dålig. Oj jävla, Pontus, kolla på den här bollen. Är det för sig? Kärle, jag kommer inte med hjälp framme. Hälften, nej, för mer hälften. Kolla på slaget. Jag orkar inte gå ut och hämta. Kolla på slaget. Här, kolla nu. Det där gick det sönder. Ja, men alltså, vi spelar på det. Bara på den här stunden när jag fan fått bättre på oss. Jag förstår inte. Så högt, eller? Oj, fan vad är det som är.